just hold your hand. Don't you leave all behind. They will keep on killing. Cause that's what they do. They will keep on killing. So don't you become their fool. Kanske vi kommer nu med. Tjabba. Ja. Hoppas han är kvar och gjorde alltså. Nej, i helvete. Viktigt säger ju Satellera, så skulle jag säga till mig. Jobbet. Ja. En jävla runk. Ja, Jerry har hittat en syn. Slipper han gå till sylskåpen nu? Den där tvn kan säga den är kaputt. Nej, den funkar. Ser du ghostingen? Ja, men jag har haft igång den. Han skulle se det också, va?
Den ska inte vara grå. Det är sol. Ja, då är det inte bra. Men det är en fin bild. Ja. Solblekt inte bra på den tv. Inte på en LCD-skärm. Nej, den funkar. Här har en tv. Ja, flytta från... Vad var den kostar åt mig då? På en sjöbörgänget och hoppa 82 parter i V-lag. Ja, ja. Ja, du. Ja, då avslutar vi med en bra fynd här. Ja, ja, du hittar en fynd. Jag ska kolla så mattan här borta. Nej, hjälp. Jag blåste Jonas med en partycooler. Ja, gjorde du. Tackar så mycket för Jonas. Ja. Om du undrar så visar han magen för hela affären här. Ja. Tar du på att kolla den med matten borta? Tack. Tack. Där mattan menar hon. Ska jag hålla kameran när du springer och kollar eller? Nej. Så du också kommer? Tjena, tjena. Hej. Ja. Så har vi en runke på andra sidan. Dej helvete. Ja, hej, hej. Dej helvete. Glöm inte att gilla på mina delar. Gå in på Skarsli. Beddes Gaming 666. 1337. Och Hamskis. Och Kobra 7799. Han är på konfirmation. Hans dotter Sandy. Så hej. Hej.